Skulle du vilja att det gick ändå enklare att med precision styra aggregatet precis dit där du vill? Då tycker jag att du ska följa med på den här videon som handlar om smart grain för skördare. För att veta om vi har lyckats i vårt utvecklingsarbete har vi bjudit in Malin. Malin kör här i bakgrunden Komatsu 901XC utrustad med smart grain. Jag har ju kört smart grain nu i 2 dagar här. I början var det väldigt svårt att tummen inte var på vippen. Man är van att utskjuta. Så jag fick nästan tvinga fast tummen. Men efter bara 10 minuter så orkar man slappna av. Och kranen bara, den bara går ju. Man behöver inte tänka. Det är underbart. Jag heter Malin Karlsson. Jag är från Torsby i Värmland. Kört skördare i ungefär 15 år. Nu bytt yrkesbana och blivit lärare på Södra Viken i Sunne. Det var väldigt lätt att komma in i det. Väldigt lätt. Väldigt fin funktion, så jag vill säga. Mycket av arbetet som skördarförare går ut på att med precision styra aggregatet precis till de träden som du vill ta. Och det skapar ju då virke på backen och det är det som är vårt fokus när vi kör skördare. Eftersom smart crane gör att du bara behöver ha en spakrörelse för att nå från full räckvidd och in till maskinen så får du en avslappnad körning. För förare som är på väg in i yrket är smart crane ett effektivt hjälpmedel att snabbt komma upp i produktion. Alla de egenskaper, fördelar som jag har pratat om här ger dig en god förarergonomi, en hög produktivitet och därmed en god lönsamhet. Ja, jag har ju artros i tumleden och det kände jag ju direkt när tummen fick vila. Placerar man tummen bara ovanmed så flöt det bara på själv. Sitter en smart crane i så kommer ju jobbet kommer flytta på mycket bättre. Som sagt, det blir mjukare körning, sliter inte på förarna på samma sätt. Man slipper hacket som kan bli när man vippar ut utskytte. Utan nu blir allt en enda rörelse mjukare.